Ottosson. Får fram den här nu till Hajer som kan lägga den till rätta. Edvin Dahlqvist igen. Kan han få till ett bättre inlägg den här gången? Hittar Hajer. Tillbaks till Dahlqvist. Oh, vilket skott! Ja, kan de hålla sig kvar ändå. Och så Diawara får ju en jättechans. Den har Hultqvist. Hajer finns här ute. Tar sig runt Cargbo. Avlossar det här skottet i mål! Och Hajer! Sabic hittar Melker Hajer som får kontroll på den där och passar den vidare också. Bra mottagning utav Melker Hajer. Här kan det bli en riktigt bra start. Jebara finns med i mitten. Persson också. Hajer av Linus Olsson. Bra boll fram till Melker Hajer. En mot en nu. Mot Dahlström. Melker Hajer! Jebara. Melker Hajer. Just nu fyra raka matcher utan seger. Det kan komma mera. Men här kommer Dahlqvist. Och där kommer Diawara! Hajer. Tuff bevak. Dålig touch det där. Melker Hajer nu. Melker Hajer! Och returen, det är farligt! Lite högre upp i tabellen och jagar de där platsen upp till allsvenskan med bollen fram här då. Inte offside vad det väntar och vi har kvitter! Ja, de pumpar på med bra bollar! Den går i mål! Den där passningen är fin. Spelar man den här på djupet direkt kan det komma ett friläge. Det gör ju det och skottet. Sabic läggs den på djupet. Här finns det jättemycket yta för Olsson. Snett boll. Många vitsvarta med här nu. Och där är det frispark. Får inte med sig den ordentligt där Jensen. Hittar sen Hajer som avlossar och bollen går i mål!